Ja, tjena, välkomna till ett nytt avsnitt. Idag tänkte jag fråga Hamid, säger siffran 325 dig någonting? 325? Är det någonting med Model 3 att göra? Det har faktiskt inte så mycket Model 3 att göra i sig. Nej, har det någonting med elbilar att göra då? Inte med elbilar heller, med bilar däremot. Okej, 320. Ska det vara någon miljoner framför det kanske? Nej. 1000? Nej. Nu blir jag väldigt nyfiken. Vad har du hittat på nu då? Vi kör introt. Nej, men idag så tänkte vi snacka lite grann om lite olika statistik. Okej, ja just det. Så 325, det är faktiskt antalet döda i trafikolyckor varje år. Okej, och är det i Sverige då? I Sverige. Ja. Så det är statistiken för 2018, 325 stycken döda i trafiken. Och vi har ju något som kallas för nollvisionen, det vill säga att det ska inte vara några döda eller förolyckade i trafiken på svenska vägar. Då är jag med. Ja. Men då tänkte jag så här, säger siffran 7600 dig någonting? 7600? Jag hoppas inte att det ökar döda nu då. Det är faktiskt antal döda. Okej. Har det någonting med annat än trafikolyckor att göra då? Det har annat med trafikolyckor att göra, ja. Okej. Har det någonting med fossila bilar att göra? Det har det definitivt. Okej, då får vi berätta lite mer om detta. 7600 döda per år, det är så många som är för tidigt döda orsakat utav luftföroreningar i våra städer framförallt. Oj. Och merparten av de luftföroreningarna kommer just ifrån bilavgaser, men även ifrån dubbdäck och vägpartiklar, men framförallt kväveoxider ifrån bilavgaser. Mycket intressant, för det här pratar ju ingen om. Nej. Alla pratar om batteribilar och kobolt och allt det där. Precis. Men vad problemen med fossila bilar? Det är ingen som pratar mer än om växthusgaseffekten. Ja, precis. Så att det är så mycket koldioxidutsläpp som orsakar. Men man pratar inte om de faktiska dödsfallen som sker utav utsläppen vid förbränningen utav de fossila drivmedlen. Och de här siffrorna är ju bara Sverige. Det är enbart Sverige. Jag skulle bli rädd om vi hörde siffrorna vad som gäller hela världen. Det kommer nog astronomiska siffror där. Och det som är lite skrämmande då, det är att vi satsar alltså 440 miljoner årligen på att elektrifiera bilar, cyklar, båtmotorer och så vidare. Ungefär 440 miljoner som man lägger en satsning på. Det låter som en bra siffra, men... Det låter som en jättebra siffra, men kan du gissa hur många miljoner eller så som det här kostar med de här 7600 för tidiga dödsfallen i Sverige varje år? Jag skulle gissa 53 miljarder. Det är en bra gissning faktiskt, men den räcker inte. Nähä. Det är faktiskt 56 miljarder beräknas det kosta. 3 miljarder fel då. Det är 3 miljarder fel. Det är faktiskt ganska 6 gånger så mycket som de där 440 miljonerna som man satsar på. Så du menar att det satsas bara 400 miljoner ungefär på miljövänliga fordon när fossila bilar kostar staten eller med Sverige 56 miljarder. Precis. Vad är det för smarta politiker vi har? Ja, men det är väl så. Det är mycket lättare att se att man gör någonting för ett antal miljarder eller antal 100 miljoner än att se vad det faktiskt kostar, för det är en utgift som ändå finns redan. Men den är inte öronmärkt på samma sätt. Och det skulle ju även bespara i annat också, med den här sjukvården och allt annat. Ja, det skulle ge mycket positiva effekter där. Få ner sjukvårdsköerna och alltså det är stort det här, men det är ingen som pratar om det. Nej, det är totalt tyst, utan vi pratar enbart koldioxidutsläpp och man har fokuserat väldigt mycket just på batteritillverkningen. Och när man då börjar påvisa att men de här siffrorna stämmer ju inte riktigt. Och börjar man ta ett livscykelanalysperspektiv på batterier, då blir det helt andra värden. Och då börjar man gå på att men det är faktiskt kobolt i, och kobolt det är ju inte bra. Sen att då kobolt är en biprodukt i brytning utav koppar och nickel, det är få som pratar om. Det här är väldigt hemskt och förundrande.
Så det är lite intressant tycker jag, de här siffrorna. Jo men Magnus, vad tänker du? Vad är det, hur ska vi få till den här diskussionen? Hur ska vi få politiken att förstå? Jag tror att det är ganska så svårt för att man sitter lite grann i en rävsax, eller vad man ska kalla det, för att man säger det att men vi måste beskatta fossila drivmedel. Men problemet är när man beskattar dem och inte öronmärker användandet av dem sen, utan man bara tar in det till skattkistan. Då är det ju väldigt lätt att man använder dem där till att finansiera andra saker som staten finansierar. Och helt plötsligt, om man då skulle göra sig av med försäljning av fossila drivmedel, då försvinner ju den där intäkten. Och intäkten idag ligger någonstans mellan 50 och 100 miljarder årligen bara i beskattning på fossila drivmedel. Men det kan de ju fortsätta med. Det är bara att använda pengarna på rätt sätt. Det kan man ju tycka. Problemet är att om man då börjar ställa om till att inte sälja fossila drivmedel, får man till exempel börja köra elbilar eller så, då kommer det inte vara någon försäljning av fossila drivmedel i samma utsträckning heller. Kan man inte, man har ju pratat om att man ska ha någon milskatt, kan inte det liksom motverka och påverka? Jo, men det kommer väl säkerligen bli så att vi får en kilometerskatt på bilar i allmänhet och inte bara elbilar. Det är ju många som förväxlar det och säger att men elbilar kommer förläggas med en kilometerskatt. Ja, det är ju självklart så att alla personfordon eller alla fordon kommer att erläggas eller få betala en kilometerskatt. Det kommer ju inte vara dedikerat för elbilar på något sätt. Det är kanske mer rättvisare än vi ska betala alla skatt som vi betalar för vägskatten och så. Istället så betalar man bara en milskatt kanske. Ja, den som kör mer får betala mer. Men sen är det ju de här olika lagar som har blivit i Europa och sådär att 2025 eller 2035 att de fossila bilarna ska inte köras in i de städerna. Så det är också en grej på gång där då. Ja. Som kommer hjälpa till och det här flytten eller mot elbilar då. Så att, och nu när Tesla har pressat ner priserna rätt rejält kommer det också hjälpa till en hel del och även andra bilar är på gång nu. Så att det tror jag på väldigt mycket. Ja, precis den här veckan nu när vi spelar in detta så lanserade Tesla sin Model 3 Standard Range som vi har pratat om tidigare. Och den får en prislapp efter miljöbilspremien på under 500 000 kronor. Och 480 000 någonting sådant. Och det är då inte en Standard Range utan en Standard Range Plus som är lite mer premium än Standard Range. Och det som är intressant är att i den så ingår autopiloten. Det är riktigt bra. Som är de här säkerhetsfunktionerna med att hålla sig i filen och bromsa om framförvarande eller framförvarande bil bromsar. Det är ju riktigt bra. Tyckte ni att det här var intressant så sprid. Prata om de här problemen om ni är bekymrade precis som vi är bekymrade av de lokala utsläppen. Vi är elbilsnackarna, Magnus. Hamid. Syns nästa gång. Bye. $400 miljoner ungefär på att öka elbilsanvändare jämfört med vad det kostar. Det var den där jag blev rädd liksom där bocken. Nu tappar jag bort mitt tåg. Jag kliar mig. Vad det kliarna kommer där på. Jag kan säga att vi kan säga att idag också så skiner solen på oss och för att vi ska få så hyfsat bra ljud som möjligt så stänger vi av fläkten för att det inte ska vara ett surrande fläktljud. Men det börjar kännas som lite bast där inne. Det börjar bli lite varmt. Ja. Då kommer det inte vara någon försäljning av fossila drivmedel i samma utsträckning heller. Och har man inte det så får man inte heller skatteintäkten. Det lät inte bra det där.